I denna genomgång ska vi gå igenom uppgiften. Då ska vi lösa ekvationen. 4x uppe till 2 är lika med 8x. Och här vill jag sätta det lika med 0 först, så jag flyttar över minus 8x. Och då har jag 4x uppe till 2 minus 8x är lika med 0. Och här ser jag att jag kan bryta ut 4x faktiskt, för den är gemensam här. X minus 2 får jag kvar då inne i parentesen. Nu har jag brytit ut 4x. Eftersom 8x, det kan jag skriva som 4 gånger 2 gånger x. Då vill säga 4x hamnar här och då hamnar 2an här. Och varför det? Jo, nu kan jag använda nollproduktsmetoden. Det vill säga dra min vägg mitt emellan där multiplikationstecknet står. Så 4x är lika med 0. Det vill säga 1x måste vara 0. För 0 gånger 1 miljard om det skulle vara här är lika med 0. Sen tittar jag på det inne i parentesen. X minus 2 är lika med 0. Och löser den. Då tar jag plus 2 på båda sidorna för att få x fritt. Så x2 är lika med en 2. B-uppgiften. Då så har vi 8x är lika med 2x2. Och då kan vi flytta över minus 8x igen. Minus 8, 8x. Och då får vi 0 är lika med 2x2 minus 8x. Jag gillar att ha mina x på vänster sida om likhetstecknet, så jag bara flyttar över dem så. Det får man göra. Och här ser jag att jag har 2x gemensamt. Så då bryter jag ut 2x. Då har jag x kvar. Minus 4 är lika med 0. Och sen så drar jag min vägg. Jag har multiplikation där. Min vägg där. Så första x måste vara nollan. Och sen här tar jag plus 4 på båda sidorna. Så då kommer jag få att x2 är lika med en 4. C-uppgiften. Nollproduktsmetoden är det som gäller. Och har du glömt den, titta då på min hemsida dallesmatte.se. Och i matte 2 så har du nollproduktsmetoden. Här står det medan två parenteser gånger varandra. Det är ett multiplikationstecken däremellan. Då drar vi väggen mittemellan och använder oss av nollproduktsmetoden. Så x plus 1 är lika med 0. Och då tar vi minus 1 på båda sidorna. Så då får vi att x1 är minus 1. Och sen tittar vi på x minus 1 är lika med 0. Och då tar vi ju plus 1 på båda sidorna för att få x fritt. Så då får jag x2 är lika med en etta. D-uppgiften. Då har vi två parenteser igen. X minus 3 gånger 2x plus 4 är lika med 0. Nollproduktmetoden är strålande bra här. Där har vi multiplikationstecknet, väggen. Så då har jag x minus 3 är lika med 0. Och då tar jag plus 3 på båda sidorna. Så då får jag att x1 är lika med en 3. Och sen tittar jag på 2x plus 4 är lika med 0. Och då börjar jag med att ta bort plus 4. Motsatt räknas att det är addition och subtraktion. Så då har jag 2x är lika med minus 4. Och motsatt räknas att det är multiplikation. Det har vi ju där. Är division, för då kan jag förkorta bort dem. Men jag måste också dividera på höger sida. Så då får jag att x2 är lika med minus 2 där.